Enligt EU ska snart alla plan fyllas upp rejält med biobränsle för att nå klimatmålen. Därför dammsugs nu hela världen på använd matolja. Jakten har tagit Neste till Asien, till såna här marknader i Malaysia. Där får folk bra betalt för oljeslattar som de friterat sin middag i. Jag vill ta reda på hur svårt det är att fuska med frityrolja. Så jag kontaktar lokala journalister i Malaysia för att testa. De fyller dunkar med nyköpt palmolja. De tar sig sedan till en marknad där Nestes huvudleverantör har en uppsamling för dunkar med använd frityrolja. För att inte bli igenkänd har vår reporter dolt sitt ansikte. Hon lämnar in dunkarna med förbjuden palmolja. De vägs, men inga tester görs på oljan utan den hälls istället i en tunna med en massa andra skvättar. Och det visar sig att det inte är någon kontroll alls. Hon behöver inte visa sitt lägg. Hon skriver bara på ett falskt namn och telefonnummer på pappret där hon intygar att hon fått betalt. Och så får hon sina pengar. Enligt källorna är det precis så här fifflet med palmolja går till. Oljedunkarna och tunnorna körs sedan till underleverantörens anläggning och vidare till Nestes stora bioraffinaderi i Singapore. What's your comment about this? Well, obviously I haven't seen this video before, but really ensuring that the product that we receive at our refineries are the product that they are said to be is of utmost importance. And if we receive hints that there would be anomalies or suspicions around the raw materials we receive, we go in and investigate, and then we stop the supplies from such suppliers if there are evidence that there has been such fraud in that value chain from that supplier. The thing we did on the market with our investigative reporter, do you also go and check if it is possible to cheat? I'm not aware that we have tried that yet.